Under sommaren vill vi gärna vara ute och ha det härligt i solen. Men det är så lätt hänt att man bränner sig. Extra lätt att bränna sig är det när vinden blåser, när det är molnigt eller när man leker nära vattnet där solarnas strålar förstärks. Det är också lätt hänt att man bränner sig därför att man glömmer att smörja in sig efter man har badat. För det behöver man. Vi vet också att vissa barn och vuxna bränner sig lättare än andra. De som bränner sig lättast är de som har en väldigt ljus hudtyp eller de som är fräkniga. Och självklart är solen viktig för oss. Vi mår bra av att vara ute i solen och det hjälper också vår hud att producera hormonet D-vitamin. D-vitamin ger oss bland annat ett väldigt starkt skelett. Men med att vara ute i solen kommer också risken att bränna sig. Och ju fler gånger man bränner sig, desto större är risken att man utvecklar hudcancer längre fram. Det är nog inte så många som vet att hudcancer faktiskt är den näst största cancersjukdomen hos både män och kvinnor i Sverige. Och det beror till stor del för att vi har varit ute för mycket i solen. Det är inte bara cancer som kommer som en konsekvens av för mycket solande, utan vi vet att man får en för tidigt åldrad hud. Man blir rynkig helt enkelt. Man kan också utveckla pigmentförändringar som är det närmaste omöjliga att behandla. Du som är gravid eller ammar är hormonellt påverkad och det gör dig mer känslig för solens strålar. Det gör också att du har större risk att utveckla pigmentfläckar, så kallad melasma. Så var försiktig i solen under sommaren. Hur ska vi göra för att stoppa utvecklingen där allt fler får just hudcancer? Hur ska vi undvika att bli fläckiga och rynkiga i förtid? Det är relativt enkelt. Undvik solen på rätt sätt. Försök att vara i skuggan så mycket som möjligt, framförallt mellan 11 och 15 då solen är som skadligast under den svenska sommaren. Självklart ska barnen vara ute i solen, men hjälp dem att skydda sig. Sätt på dem kläder och gärna solhatt. Glöm inte solglasögonen. Smörj barnen med en solskyddsfaktor på minst 30, gärna 50. Det är ett extra bra skydd om det står UVA med en ring runt. Kom ihåg att smörja barnen igen efter att de har badat. Det är också lätt hänt att man glömmer att smörja öronen och bak i nacken. Spädbarn upp till 1 års ålder ska inte vistas i solen överhuvudtaget. Sätt på dem heltäckande kläder, solhatt och låt dem vara i skuggan. Deras hud har inget skydd mot solens strålar. När du har tänkt på barnen, glöm inte dig själv. Det är lätt hänt. Skydda dig själv med solskyddsfaktor, solhatt och glasögon.